Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det har stormat både i skogen och i debatten under vintern och våren. Virkespriserna har fått stort fokus och råvarubristen fick en paus. Idag så sitter vi här och summerar det första halvåret och vi pratar om de som vi har mött och de som vi har samtalat med. Och med mig så har min eminente samarbetspartner och reporter från ATL, David Gustafsson. Tack! Kul att ha dig här i studion. Ja, vad kul att få komma hit också. Vad är det första du tänker på nu, första halvåret 2026? Ja, men du var ju inne på det. Det har ju stormat bokstavligen i skogen. Och jag har ju haft 2 stormar under vårvintern. Det var ju först den här Johannes som slog till under nyårsveckan med full kraft. Och så kom det ju ett kraftigt snö och väder på det i framförallt Gävleborg och Hälsingland. Så att det blåste ju ner mycket, framförallt tall. Det är en ganska talldominerad taiga. Och det har ju varit svårt att få ut virket, framförallt då när det var som mest snö som låg på backen. Så att skotarna, skördarna hade svårt att komma in mellan träden. Jag var själv ute i skogen där och såg runt i Ockelbo-trakten och jag var förvånad över hur otroligt mycket som hade fallit. Jag är inte så van att se det, men det var inte tjäle i marken. Det var det som var bekymret. Att det var därför som de inte stod så stabilt. De hade klarat det bättre om det hade varit kallare, var det inte så? Jo, precis. För kylan kom ju efter sen. Så blev det riktigt kallt. Det är ju prinsens hemtrakter där. Och ja, det är det också. Precis. Ja, nej, men det stämmer bra. Och jag såg också en del vindfällor i Dalarna. Jag var faktiskt där under nyårshelgen. Men jag kom precis då efter stormens härningar. Men det hade ju gått ner mycket. Jag sov i en stuga där man var tvungen att såga ner en gran. Och jag var lite förskräckt där på morgonen och väcktes av motorsågar. Och rusade ut ungefär. Jag var rädd att granen skulle gå in i taket. Men det gick bra. De hade koll på det, grannarna där. Men det blev ju så att det ligger ju kvar en hel del. Man har inte fått ut allt. Som du var inne på här i din påa så har det ju pressat virkespriserna lite grann, får man ju säga. Har ju ökat. Jättehöga nivåer till... Fortfarande ganska höga, men inte fullt så höga ungefär. Industrin gläder sig åt detta. Ja, det gör den ju. Men det blev ju mycket tall och jag skulle tro att industrin också vill i någon slags ideal ögonblick ha mer gran, för att gran är ju det som efterfrågas väldigt mycket på kontinenten. Det är ju mycket gran som efterfrågas i till exempel Holland och Belgien och sådär. Så att man hade kanske hoppats då på mer gran. Det blev mycket tall där som gick ner i Dalarna. Och nu finns det lite oro för att den här barkborren ska dra nytta av vindfällorna. Ja, för granbarkborren, den lever på att det ligger träd på marken. Ja, men precis. Den går ju på granbarken helt enkelt och lägger sina ägg där och fästar loss så fort det blir varmt. Så att nu har de ju börjat svärma. Så att tyvärr, Cecilia, du som snart ska gå på semester, det vi hoppas på kanske är lite mer regn då framöver. Att det inte är för höga varma temperaturer som... Barkborren älskar ju när det blir riktigt varmt i skogarna. Så att nu gäller det att få ut granen ganska illa kvickt här. Är det realistiskt att ens hinna det? Jag tror inte det är realistiskt att få ut allting. Men mycket har man ju i och för sig redan fått ut här under vårvintern. Så att jag tror man ligger ganska bra till. Men det som ligger kvar, det är viktigt att antingen få av barken, barka av, eller få bort det ut ur skogen helt enkelt. För annars så kanske vi hamnar i ett läge som efter 2018, torkåret, när granbarkborren slog till med full kraft.
Precis, men du tänkte på virkespriserna, virkesbristen som det är väldigt mycket fokus på för framför industrins del. Den får en paus nu för då fylls lagren ganska snabbt. Men den anhämtningen är inte så där jättelång ändå. Den är väl några månader till som man räknar med att lagren räcker. Vad kommer att hända till du sen då med virkespriserna? Ja, sen stiger de kanske igen och sticker iväg. Nu verkar ju sågverkens lager vara relativt välfyllda efter de här stormarna. Så att nu kan man andas ut på ett sätt. Men hur länge då? Ja, det är frågan. Samtidigt har vi också en svag byggkonjunktur. Såväl i Sverige som resten av Europa och i USA och i stort sett hela världen så byggs det ju ganska lite. Vi hade ju de här lågränteåren när det till och med var minusränta ibland, då byggsektorn boomade fullkomligt och det byggdes ju väldigt många sådana här altaner och terrasser och friggebodar under pandemin också, allt vad det var som man behövde sågade trävaror till. Men sen steg ju räntan, det blev ju en räntechock, nu har den fallit tillbaka men byggkonjunkturen är ju inte alls tillbaka på de nivåerna som vi såg 2021-2022. Så för det är här som branschen hoppas nu på mycket altanbygge. Ja, att det ska bli någon så här proppen ur. Vad tror du? Ja, som sagt börjar det regna och Granbarkborgen säger inte trivs. Då trivs inte med någon som ska bygga altaner heller, tänker jag. Nej, men precis. Och det fanns ju förhoppningar om att den amerikanska ekonomin skulle kickstarta. Men istället blev det ju olika tullkonflikter. Och det blev inte den här byggboomen i USA heller som man kanske trodde i början av förra året. Så att vi har ju också haft en stark krona som har sinkat de så exportberoende skogsbolagen. Så att det blev ju ett tufft 2025 för Södra till exempel, som gjorde en brakförlust. Men Södra har jag lite ganska starkt i bakhuvudet nu för det här halvåret. För att deras jättesatsning som de gör i Mönsterås, den här ligninanläggningen, världens största ligninanläggning fick jag lära mig att de bygger. Tänkte ju så här, råvarubristen som vi är inne på, att lagstiftningen gör att det krymper allt mer hur mycket virke det faktiskt finns tillgång till. Man måste hitta någonting nytt. Ja, sen har vi ju också sanktionerna mot turistvirke. Absolut, absolut. Men jag tänker bara att ligninet, alltså en tredjedel av trädet som man då separerar för att kunna göra cellulosan, som verkar vara rena mirakelämnet. Jag fattar inte riktigt. Ja. Man kan ha den till allt. Det verkar vara, som sagt, det verkar vara gummidäck och det verkar vara bilbatterier så småningom, fönsterglas och inom livsmedelsindustrin och så vidare. Den tycker jag låter jätteintressant. Ja, har du varit där och tittat? Jag har varit där och tittat. Ja, nu har de inte öppnat den än. Men alltså, sen har jag hört med andra aktörer också och globalt sett vilket intresse det blir för det här. Och det kanske är det som också kanske lite blir räddningen, tänker jag, för svensk skogsindustri. Om man inte får avverka mer, att man får plocka ut ett nytt guld, det som man tidigare har eldat upp. Ja, precis. Det finns ju många förhoppningar kring ligninet. Samtidigt så pressas det ju fortsatt av oljebaserade alternativ då. Definitivt. Och som fortfarande är billigare än ligninet. Men den här gröna omställningen kanske bara rappas på, tänker jag. Det kanske kommer gå att öka tempo på det. Med tanke på utvecklingen nu i Hormuzsundet som vi har sett här under våren, så höjs det ju röster för en snabbare omställning emot förnyelsebara bränslen men också förnyelsebara material. Och där kan ju faktiskt ligninet komma att spela en viktig roll. Och Södra gör ju nu en stor satsning. Så att det är jättespännande att följa den utvecklingen. Hittills har vi inte sett några kommersiella framgångar kring ligninet, men uppenbarligen så tror ju Södra på den här restprodukten. Så att vi kan ju tänka oss att vi får se mer av den varan framåt. Men börsbolagen går inte in och gör detta. Jag tycker det är intressant att de inte gör det i nuläget. För att man måste helt enkelt bara hålla ner på kostnaderna medan bolaget som inte är på börsen satsar. Det är intressant. De har ju haft en tuff resa, de här noterade skogsbolagen på börsen. Samtidigt finns det en stor tilltro till svensk skog som investering. Vi ser ju hur utländsk kapital fortsätter strömmar till. Man gillar Sverige. Det är demokrati, det är stabila institutioner.
Det är kvalitativ skog. Skogen är delvis inflationsskyddande för att värdet på skogen ökar ju i takt med inflationen. Och den är ju heller inte som tillgångslag betraktad lika volatil som många aktier. För det är ju sådär med börsen. När det går bra så går allt upp och när det går dåligt så går allt ner. Frånsett kanske någon guld-ETF som går bra i tuffa tider i en björnmarknad. Men skogen avkastar ju mer jämnt och stabilt över tid. Och det gör ju att investeringsbolag och kapitalförvaltare fortfarande fortsätter att investera i svensk skog. Det såg vi ju med det här skogsbolaget Linum Skog som är nystartat. Som har just institutionella ägare och investeringsbolag på ägarlistan där Stora Enso då, som har sålt av skogen, bara har 15%. Så att det finns ju fortfarande mycket kraft och potential i den svenska skogen av allt att döma, i alla fall om vi ska lyssna till det utländska kapitalet. Samtidigt har vi det utländska eukalyptusen som det också var väldigt mycket fokus på, som beskrivs som det jättestora hotet, i alla fall inom massaindustrin. Ja, eller den nya räddaren då, om man frågar massa och pappersbolagen. För att Stora Enso har ju egna plantager i Sydamerika där man odlar eukalyptus. Och det här ska ju vara för deras del då väldigt kostnadseffektivt. Eukalyptusen växer ju snabbare än gran och tall. Och man har lyckats jobba upp väldigt bra fraktvägar med båt då, över havet. Men frågan är om det slår undan benen på den svenska eller nordiska industrin, hela branschen. Ja, risken finns ju. För att om det är så pass kostnadseffektivt och det sparar bolagen så mycket pengar, så är det klart att det utmanar den svenska granen och tallen som växer mycket långsammare. Jag får med att den växer ungefär dubbelt så långsamt som eukalyptusen. Men samtidigt så ser man ju en väldigt stor potential. Det är ju en del av kartongskiktet då, som utgörs av eukalyptus och inte hela kartongen man använder eukalyptusmassa till. Så att granen och tallen har ju fortfarande ett bra game. Men även björken är ju på stark frammarsch. Vi har ju sett under förra året, kom ju statistik från Skogsstyrelsen, att björkplanteringarna ökar väldigt kraftigt. Dels som så här storm- och brandskydd. De kan ju utgöra en väldigt bra storm- och brandbarriär. En mer blandad skog är ju mer resilient. Även mot insekter. När det inte är homogent och bara gran. Då... Ja, för det går tillbaka åt det hållet igen nu. Ja, precis. Det är liksom motsatsen till det här 70-talet och hormoslyr. Man skulle bekämpa, utrota all björk, all sly, all asp. Det var ju ondskan. Och man gick runt med de här stora metalltrunkarna på ryggen och sprutade det här giftet. Det var ju inte så lyckat. Det var inte lyckat. Men nu ser vi en backlash och en återkomst för lövet. Man tror mer på löven. Man har ju sett i hållfast-tester att det går jättebra att bygga flerbostadshus med björk till exempel. Och vi kommer nog se det mer och mer även i konstruktionsvirke. Men jag tänker ändå på den här konflikten, debatterna som har varit. Jag vet att ni på ATL gjorde också en stor kartläggning om överklaganden av avverkningen och så vidare och artskydd. Vad är det som händer? Vad har du för tankar? Ja, vad har jag för tankar om det? Ja, men det har ju ökat väldigt kraftigt då. Miljöorganisationer, ornitologiska föreningar, BirdLife till exempel och andra intresseorganisationer som överklagar redan godkända avverkningar som Skogsstyrelsen har sagt ja till. Och det här har ökat dramatiskt. Jag tror det var en ökning med 800-900%. Som istället avgörs i domstol? Precis, för man överklagar då till den här miljööverdomstolen. Långt ord. Och det gör ju att de här avverkningsprocesserna tar mycket längre tid idag ofta. Och det är fler som ska tycka och tänka och lägga sig i. Och det förhalar ju planerade avverkningar. Samtidigt så har ju... Men det är väl hela syftet med... Det är hela syftet, precis. Och även att avverkningarna totalt sett har ju fördubblats på 70 år i Sverige. Så att vi kan inte säga att det avverkas lite här, men
Vi har ju sett en inbromsning sedan de här rekordåren under pandemin 2021-2022. Det där jag pratade om, nollränta, byggboom. Marknaden skrek efter svenska träprodukter. Men nu är vi ju nere på de lägsta avverkningsnivåerna sedan faktiskt 2013. Så att det har ju skett en tydlig och märkbar inbromsning. Och det beror ju delvis på att överklagandena har ökat till Miljööverdomstolen och det är ju just de här intresseorganisationerna som är dominerande bland de som överklagar. Det kunde vi se i vår kartläggning. Men såklart, byggkonjunkturen är ju svag som jag varit inne på, så att den bromsar ju också. Vad tror du kommer ta vägen där då? Det är otroligt konfliktfyllt. Ja, jag tror kanske att vi kommer få se nya lagar och regler kring det här. Att det kommer bli svårare att överklaga som intresseorganisation till exempel. Att Ja, för den vägen är redan regeringen inne på. Ja. För förkorta antalet dagar på dig. Ja, men precis. Förkorta och kanske betala en avgift också innan man överklagar, att man verkligen tänker till. Men det här sätter ju hela den här debatten om skogen i strålkastarljuset. Skogen är ju skottgluggen för mycket och skogen ska lösa alla problem. Vad tänker du om det? Jag har nog förvånats över hur otroligt mycket känslor det väcker från båda sidor. Det är väl kanske min framförallt reflektion. Jag förstår, alltså, jag kan förstå båda sidorna i det, men jag har heller ingen lösning på det. Nej, det finns ju de som bland annat till exempel BirdLife och sådana ornitologiska organisationer som tycker att skogsägare som inte får avverka för att till exempel BirdLife har hittat något skyddsvärt då och överklagat den avverkningen, att de ska få ersättning från staten. Och det lyfter ju också den här frågan om äganderätt. Är det ett statligt intrång då i din skog, alltså bakvägen? Och ska vi avsätta mer eller ska vi fortsätta bruka skogen aktivt? Där är ju varken politiker eller forskare helt överens. Skogsindustrin har ju bilden klar för sig att en aktivt brukad skog lagrar mer kol, men det finns ju studier som pekar åt andra håll. Forskarna verkar landa i någon slags slutsats om det beror på. Det är väldigt kontextuellt det här. Om man ska avsätta eller bruka mer. Det beror på unika förutsättningar på platsen. Det kan jag tycka är märkligt att man inte ens har enats om det. Vad som är bäst runt ur en miljöaspekt. Att man inte ens har den, att man inte ens är enig om det. Vad som är bäst inför just en kolinlagring. Nej, och det är det som gör hela faktiskt skogsfrågan så komplex och att den väcker så mycket känslor. Och sen när Vänsterpartiet och Miljöpartiet vill till exempel nu inför valet har de ju sagt att de vill öka avsättningarna, de vill se mer hyggesfritt. Övriga partier vill se en mix, medan Centern förordar ju ungefär att vi ska fortsätta som vi alltid har gjort. Trakthyggesbruk, det är den svenska och nordiska modellen. Det är den som funkar bäst. Och ska vi få fram då förnyelsebara bränslen och förnyelsebara byggmaterial och lignin och sånt där, så behöver vi fortsätta bruka skogen. Så att skogen har ju blivit en otrolig konfliktyta från att ha varit någonting som vi alla var överens om var liksom nästan en del av den svenska nationalsjälen på något sätt. Och alla var överens om att skogen skulle brukas. Men sen har ju EU-kommissionen lagt sig i också och tycker att i alla fall om man tolkar deras uttalanden och deras policies att de går i en riktning mot att man ska avsätta mer i Norden. Det här är ju inte klubbat och klart, men det finns en sån ambition i alla fall i EU-kommissionens politik att vi behöver avsätta mer för att öka kolinlagringen. Så att den svenska skogen är ju i skottgluggen för massa saker och massa känslor. Så egentligen är jag faktiskt inte så förvånad över att den väcker så mycket debatt just nu. För att vi har ju klimatkris och vi har också behov av förnyelsebara bränslen och material till följd av, i ljuset av den här pågående oljekrisen då i Hormuzsundet. Jag tänkte faktiskt att vi skulle växla över till det, bara växla över till lite lantbruk. För där har ju varit högaktuellt just med drivmedelspriser och gödsel bland annat. Vad tänker du? Har du några reflektioner? Ja, du lyfte ju här innan att det kommer ett stödpaket på 1,6 miljarder till framförallt växtodlare med sänkt energiskatt och att man stöttar upp då
och står för 85% av kostnaderna vad gäller kvävegödsel och drivmedel för växtodlare. Och det här är ju väldigt välbehövligt nu. För bönderna har inte råd att odla helt enkelt. Nej, vi hade ju också en väldigt kall vinter som gjorde att framförallt runt Vänern, det var mycket höstsådd, höstvete, men också andra grödor förstördes helt enkelt. Så att nu står man mellan lite olika val här. Man kan så om, ganska dyrt. Och man kan lappa och laga, kanske inte räcker. Eller så får man helt enkelt ta en lägre skörd. En lägre skörd kan ju också vara bra, för då blir det högre priser. Det är det här med tillgång och efterfrågan. Förra året hade vi en megastor skörd. Den största på hela 2000-talet tror jag. Och vetepriset sjönk som en sten. Precis. Men det finns också en kvalitetsaspekt här att ta hänsyn till. Om det blir för dålig kvalitet på höstvetet så påverkar det prisbilden också. Men man säger ju från LRFs håll att varje gång man höjer dieselpriset i Sverige med 1 krona så ökar jordbrukets kostnader med 250 miljoner kronor ungefär enligt deras beräkningar. Så att det här med dieselpriset är ju en jättefråga för bönderna. Och visst, det sker ju omställning mot ökad elanvändning, biogasdrivna fordon, men det är fortfarande i väldigt, väldigt liten skala. Traktorerna, maskinerna, jordbrukets maskiner är ju fortsatt väldigt dieselberoende och kommer ju vara så för ganska lång tid, men det händer ju jättemycket. Man ser ju på mässor och utställningar och expos eltraktorer, självkörande eltraktorer. På lastbilssidan händer det också mycket. Eldrivna timmerlastbilar till exempel skriver vi om nästan varje vecka känns det som. Så att det händer ju mycket, men det är ju kanske någonstans, jag vet inte, 2045 innan man på allvar ser ett skifte tror jag. Men du tänker ändå på det här att när vi pratar om stödpaket och till lantbruket för att man säger att man måste höja matpriserna, det kommer inte gå, vi kan inte odla annars. Och sen tänker jag då på den här sänkta matmomsen, det är väl någon slags gisslansituation där, för det är någon slags kommission som övervakar att man inte smyghöjer priserna nu under en period, medan lantbrukarna precis just nu skulle behöva höja priserna så att det sen påverkar hela kedjan ute i matbutikerna. Eller är den underskattad? Att det inte är inget bekymmer egentligen? Timingen för en sänkt matmoms samtidigt som jordbruket blöder. Ja, man brukar ju prata om det där att handeln tar den största delen av den där bondekronan. Det blir inte så mycket över till bönderna. Och marginalerna i jordbruket, lantbruket har ju alltid varit väldigt pressade. Och är ju det fortfarande. Jag pratade med lantbrukare som sa att nu med de höga dieselpriserna får man ju planera sin körning och köra smartare. Så att det här med sänkt matmoms, det är väldigt mycket en konsumentfråga. Det är kanske inget som bönderna direkt jublar över, nej. Men det blir lite billigare för konsumenten i matbutiken. Men det går heller inte att höja priserna nu under en period. För att man kontrollerar att det är ingen som äter upp den kakan helt enkelt. Nej, precis så är det ju. Jag vet att Socialdemokraterna, de vill sätta blåslampa på handeln, och det har ju även Moderaterna har ju haft de här mötena med handlarna och skällt lite på dem. Det gav väl inte kanske så mycket resultat. Sossarna hade nu någon idé om att de skulle sätta handlarna under lupp och ta hjälp av regelverket och Konkurrensverket också, som ska titta på det där. Det kanske tillsätts någon utredning, vem vet? Exakt. Men du, om vi bara ska blicka lite framåt, då kan vi hitta liksom lite ljuspunkter i framtiden. Kan vi hitta några korn att hoppas på eller glädjas åt? Ja, men det jag var inne på är att det händer ju så mycket på jordbrukssidan vad gäller omställning bort från det fossila. Det kommer otroligt många spännande lösningar. Med eldrivna timmerlastbilar och bönder som blir allt mer självförsörjande på sin egen biogasproduktion. De är än så länge försvinnande få, men det händer och bubblar, och det är massa som pågår som handlar just om det, att minska jordbrukets fossilberoende. Och branschen skulle jag säga är otroligt ambitiös här.
Men än så länge är ju dieseln väldigt dominerande. Sen får vi väl se om vi får igång byggkonjunkturen igen. Vad tror du, Cecilia? Ja, jag vet inte riktigt. Jo, men det känns ändå som att de andas lite hopp att det kommer att vända ganska snart. I och för sig har de sagt det, marknaden har sagt det ganska länge. Men behovet borde finnas där och pocka på. Så fort folk får lite pengar i plånboken så tror man kanske bygger ut den där, jag vet inte. Ja. Hus eller altaner eller vad det är för någonting. Så att, ja. De där renoveringarna som gjordes under pandemin, de kanske behöver fräschas upp nu igen. Det kanske börjar bli dags. Den där altanen kanske börjar se lite tråkig ut. Och sen så har det ju kommit nu räntesänkningar. Alltså storbankerna har ju sänkt boräntorna. Jag såg senast, var väl Swedbank häromdagen bara. Och det borgar ju också för mer pengar i plånboken med sänkta räntor. Vi är lite hoppfulla. Vi är trots allt lite hoppfulla. Andra halvåret 2026. Ja. I Hormuzsundet så har det stabiliserat sig i alla fall. Det är ju så att det pågår fredsförhandlingar och dieselpriset har ju sjunkit från den här toppen i april på 25 kronor ungefär ner till 19-20 nu. Så dieselpriset är ju av allt att döma på väg ner om det inte händer något dramatiskt där borta i Hormuz. Så jag tror att bönderna är rätt glada och nu har det kommit massa regn också. Semesterfirarna tycker det är trist, men bönderna jublar. Vi vill ha regn, säger de. Du, det ska bli spännande att se om vi får rätt i våra spekulationer här nu då, under hösten som kommer. Ja, vi får se. Jag tror att vi anar lite vändning faktiskt, helt utan ironi, att det är lite proppen ur och man ser ju också att det utländska kapitalet fortfarande tror på svensk skog också och det är en tydlig indikator. Det här är inga skojare. De är ju väldigt noga med sina analyser innan de går in i någonting. Så att, jag är förhoppningsfull. Du, stort tack. Stort tack. David Gustafsson på ATL. Stort tack Cecilia. Tack för att du lyssnade och vi är tillbaka snart igen. Tack och hej! Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. I Finansmagasinet hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklarande texter om börs, finans och näringsliv. Bland skribenterna finns Johan Norberg, Martin Krag, Katrin Kilos och Fredrik Strage. Dessutom gör Martin Kellerman comeback som serietecknare. Testa Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.